och nu är det så hårt invändigt jag kan också men det blir inte så kallt utvändigt eller så. Nej, det var still också galt. Ja, vi kunde ta stort prat där. Jag hade inte lucka för en vecka så igen men nu har det så finns jag säkert och medaljen om halsen och det vill inte stäpa i handen från förmannen fotbollssammanhang. Hur så mata så det för jag måste röda vi annars så då vann. Jo, nu har jag bara vunnit ett annat så det är absolut stolt att vinna förmästerskap och är seriöst stolt över det. Ja, och vet det väldigt stolt år som du nu kan hitta åter. Ja, jag hade det väldigt ett seriöst gott år för oss så ju vet. Har kost rullats ut. Kanske kommer ända en slägga sin dra och fick inte känslan det här men annars är det väl det gott kappen har jocken. Ja, nu skulle det så till Havnar så vill mottaka färdiga av vaxen och så helt festen fram kan också man också sitta och fira det alla veckorna. Nej, det vill inte passa ända. Vi har vant till så veckorna och för oss ut för att spela ner ryssen och vinna. Så vi tar en målsättning och tar få 5 målstig och det fick vi så i det. Ja, men tack för det och hjärtligt lycka med det. Tack för det.